Det är precis ett år sedan far dog. Just idag. Den 5 maj, på din namnsdag, Irina. Det var mycket kallt. Det snöade. Jag tänkte... Det här överlever jag aldrig. Du låg avsimmad som du var död. Men nu har det gått ett år. Och vi har kommit över det hela. Idag har du vit klänning. Ditt ansikte strålar. Också den gången slog klockan. Jag minns att när de bars var kista och spelade musikkåren. På kyrkogården sköt de salut. Han var general och brigadchef. Ändå var det lite folk där. Men å andra sidan regnade. Det ösregnade och snöade. Då är det varmt. Och man kan ha fönstren vidöppna för att björkarna inte slagit ut den. Det var 11 år sedan far blev brigadchef och vi lämnade Moskva. Och jag minns att precis i början av maj, så här års, blommar allting i Moskva. Det är varmt. Allting badar i solsken. Det var 11 år sedan nu, men jag minns det som om det var igår vi flyttade. Herregud. I morse vaknade jag. Såg att solen sken, såg att våren var här och jag blev så glad. Och samtidigt fick jag en oerhörd hemlängtan. Vissla inte, Marsha. Att du inte skäms. Jag har gymnasiet hela dagarna och extra lektioner till sent på kvällen. Därför har jag jämnt huvudvärk och grubblar. Som om jag redan hade blivit gammal. Under de 4 år jag arbetat på gymnasiet har jag faktiskt känt hur ungdomen och kraften rinner ur mig för var dag som går. Droppe för droppe. Det enda som växer sig starkare, det är drömmen. Ja,
Till Moskva. Ju förr dess bättre.